652 rita graferna till y är lika med, så har vi 0,5. Nej, det var fel. 0,5x. Där är x. Och där är med 2. X är. Och det nästa. 4x minus 5. 4x minus 5. X är. Och då tar vi draw. Som ni ser där. Ni ser verkligen det. Vad är frågan? Avläs skärningspunkten. Den där skärningspunkten är vi intresserade. Så har vi G-sol. Och sen har vi intersection heter ISCT. Alltså F5 igen. Så ser ni att när X är lika med 2. Då är det Y är lika med 3. Den där som är intersection. Alltså den skärningspunkten. Mm.